Varför är det viktigt att vi berättar hur vi mår? Ja, det handlar avsnitt 86 av Farsägaren om. Vi pratar om samtal som läkning, alltså hur man genom att prata om saker faktiskt kan läka på ett annat sätt. Både som individer men också som relation eller familj eller till och med som samhälle.